verkar det som att vinterkräksjukan tagit fart igen. Enligt Folkhälsomyndigheten är det nu många som söker på ordet vinterkräksjuka på 1177 Vårdguidens hemsida. Sökningarna har passerat den statistiska gräns som visar att spridningen tagit fart, varför myndigheten i förebyggande syfte informerat landets vårdhygieniska enheter. Vinterkräksjukan orsakas av det mycket smittsamma Calliciviruset. Inkubationstiden är 12-48 timmar och symptomen är illamående, kräkningar, diarré, buksmärtor, huvudvärk och feber. Man kan också vara bärare av viruset utan att ha symptom. Viruset sprids bland annat via direkt eller indirekt kontakt med smittade personer, via dricksvatten, råa skaldjur eller grönsaker som förorenats med avloppsvatten, och även via livsmedel som hanterats och förorenats av någon som är eller nyligen varit sjuk. God handhygien både i hemmet och på arbetsplatsen är bästa sättet att hindra spridningen av smittan. Den 17 december ges en delegation av lokala livsmedelsproducenter från regionen till Skottland och en livsmedelsmarknad. Bakom initiativet finns nätverket Smaka på Västmanland och syftet med resan är att skaffa sig kunskaper och förutsättningar för export, men även att utbyta kunskaper med lokala producenter i Skottland och lära sig en ny marknad som de sen kan ta med sig hem och sprida till de andra medlemmarna. Vi ingår i ett samarbete tillsammans med VKL och styret kan man säga i Angus-regionen. Och vi har fått en inbjudan ifrån Angus Market, Angus Farmers Market, och vi kommer att åka iväg här nu i Smaka på Västmanland tillsammans med ett gäng medarbetare då. Bland de produkter från länet som kommer att presenteras på mässan som äger rum i Forfar strax norr om Dundee vid den skotska östkusten finns bland annat pepparkakor och pepparkaksdeg, äppelmust, öl, grönsaksinläggningar, marmelad, ölmarinerad rökt skinka samt ost och korv. Jag ska ha med mig Belinda färskosten som jag alltid brukar göra då. Och sen fick jag en liten hint om det här i tid, så jag hann med att göra några prästostliknande ostar då för 3 månader sedan som jag har lagt lite blåmögel på, så de är lite häftiga. Och sen så har jag en korv som jag har rökt och syrat. Så den fick jag analysresultat på nu idag faktiskt, det var riktigt trevligt. Så den följer med, så den ska bli kul att få köra med den här korven och sen osten då framförallt. Vad har du för förväntningar då? Ja, alltså för mig, jag kommer inte ut så ofta. Jag är hemma och mjölkar varje dag, jämt och ständigt och så. För de är lite roliga, mina kossor. Så att jag passar på, det här blir min semester faktiskt, för att gå och jobba lite sådär. Och det är ju, de är i sin nu, så jag har tur. Jag kan åka nu. Sista januari så börjar kallningen hos mig igen, så då är det kört. Så jag tänkte, det ska bli kul. Och jag hoppas att de ska upptäcka Västmanland faktiskt, att de ska komma hit. Och det är klart, jag åker gärna dit flera gånger också, för det är säkert jättetrevligt folk där borta. Vi sätter ju en smak på Västmanland genom att vi åker och berättar hur det smakar här. Så vi hoppas ju naturligtvis att vi ska få många skotska gäster här i sommar som kommer att smaka på flera av våra fantastiska produkter i Smaka på Västmanland. Av västmanländska lokalproducerade produkter på en exportmarknad låter både spännande och mycket intressant. Och några delegaterna har gått på en exportutbildning tidigare som de nu får möjlighet att praktisera under dagarna 3. Och Karin Janssons beryktade ost kan mycket väl slå sig in på den skotska marknaden. Ja, alltså Belindaosten, den räknar vi på lite hur vi ska gå tillväga. Så det är klart att är det någon restaurang där borta som vill ha lite Belindaost, det är klart jag ordnar det. Det är inga problem. Det är väl den som jag tror kan vara roligast faktiskt att skicka iväg, bara för den är lite ovanlig. Egentligen så är det ju så att vi vill lära oss lite mer om våra egna produkter. För hur marknadsför man en produkt här hemma? Och man får ju en väldigt bra övning då. Och man får anstränga sig lite extra och marknadsföra den för en ny målgrupp och en på ett annat språk. Då får man tänka till lite extra. Har du tappat bort din bil? Ja, då är du långt ifrån ensam. Julstress under december månad och fulla parkeringsplatser gör att många glömmer bort var de ställt bilen och tror att den blivit stulen. I snitt var 50 bil, alltså 20% av de anmälningar om bilstölder som gjordes till försäkringsbolaget IF under december i fjol, visade sig vara borttappade och glömda bilar, vilket är rekordmånga. Enligt försäkringsbolaget är den typiska bortglömmaren en stressad trebarnsfar som kör en nyare bil och bor i Stockholm.
Några tips är att ta en bild med mobilen där du ser omgivningen och din bil. Det går också att fästa ett band eller vimpel på bilens antenn. Men varför inte? Eller varför inte ta hjälp av barnen att memorera våningsplan och plats i P-huset? Men framförallt, försök att stressa av. Och till sist vill vi visa lite innovativa lösningar som den världsledande industrikoncernen ABB och dess bolag ABB Robotics bidragit med till julhandeln. Det är den tvåarmade roboten Yummy som nu under december är på turné vid hemelektronikkedjan Mediamarks varuhus i landet för att hjälpa till med paketinslagning. Och för er som är nyfikna och har tid över finns Yummy hos Mediamarkt i Västerås imorgon torsdag 3 december.